fucking shit. Ja, det var hårt i mållinjen, så han frågade mig efter mål om jag vinner. Alltså, jag har ingen aning, men ja, det var... Han testade fint eller? Ja, jag kände att jag kommit fram till honom sista 50 meter, så därför jag har kollat på honom. Och Globen Läxen var ett bra lopp, du gryggade sina varv. Ja, det var en bra öppning, så det var bra för mig. Och, när jag gjorde 600 meter, så jag kommer framför mig. Och det sista 200 meter, hästen kan klara 200-300 meter. Han gjorde riktigt bra lopp mellan oss. Ja. Ja, tack så mycket. Tack så mycket.